till fantastiska äventyr i världen. Två gånger varje dag väntar spännande länder på dig. Skicka hit lite kulisser. Hav och öknar. Djungel och berg. Smaka den lokala maten. Upplev unika kulturer. Och oräkneliga möten med vilda djur. Visst är jag alls sött? Jag trivs redan. Öst till väst. Söder till norr. På alla sätt nödvändiga. Nu är vi här. Fira den här julen världen över med Boomerang Bio. Varje dag från måndag 10:10 och 16:00 på Boomerang.